Eat a million galoos, Bradgard. Okay, Nicky, hands up. Bevan, holler du på mig. Har du blivit galoon? Jag vill bara ha kastare reaktioner. Du ska giva en item. I en nödsituation kan skillnaden mellan med vart dag vara en snabb reaktion, Nicky. Då så, hands up, Lillan. Nicky. Does that. Join on thing, Billy. Vad du? I med stålarna. Vilka stålar? For so can I, Lillan. We har sett direkt upp här här hela eftermiddagen. Det var jag bara alla sesspungar. Los Espinger? Jag är bara många pappungar som jag vänner och omkrona för propellerkanklippen jag går på. Vä? Ska vi ta ett parti?